Ja, då börjar vi att hälsa riktigt varmt och hjärtligt välkommen till Växjö. Och det gör vi när klockan har blivit alldeles strax 10 minuter över 4 på eftermiddagen. Det är för alla säkerhet som vi nu ber att ni förblir sittande med era säkerhetsbälten fastspända och att inte blockera mittgången eller nödutgångarna med ett bagage. Det gäller tills det är att kapten har släckt skylten med symbolen för säkerhetsbältet. Flygplan står helt stilla. Under tiden som vi rullar in på parkeringsplats kan det vara en god idé att titta lite extra runt omkring er. Glöm inte bort stolsfickan framför så att ni inte lämnar kvar något värdefullt där.